Snyggt där, Emil! Men får du turen där från? Perfekt! Perfekt! Nej, det är syv! Bra! Simon. Ett bra skott. Nu är han helt. Nej, är det bra. Bra, Adam. Jättebra. Bra, Adam. Bra, Adam. Kör nu. Bra, kör. Kör. Bra boll. Nej, vad synd, Adam. Bra, Adam. Bra, Adam. Bra, tappa till den nu. Bra. Bra. Jaga på den nu. Jaga. Ja!